alltså det är ju så krasst va. Man kan vara en dum jävel och skriva bra låtar. Tyvärr. Sen är jag ju en politiskt intresserad människa och åker runt och spelar på många ställen. Allt ifrån elevråd som bjuder in mig till sjukhus i Gaza eller... Alltså, a man's gotta do what a man's gotta do. Are you ready? Så är det två epokgörande saker. Det var en arbetarrevolt i Ungern som slogs ner av tyska stridsvagnar. Och det där upptog mig väldigt. Det konstiga är att jag har sånt oerhört starkt minne av att jag intresserade mig så väldigt för det. Jag hade en kompis som byggde upp Budapest i suddgummibitar så som han brände med tändstickor för att det skulle se verkligt ut. Husen skulle vara skottskadade. Så. 1956 blev jag 10. Jag fick, om det var 10 eller jag tror det var 10 kronor av min morfar och så stod det Vidig på stora dagen hyllar när du din första nolla fyller. Och det tänkte jag på många år senare. Det rimar ju inte. Vi hyllar och fyller. Hyllar, fyller. Jag har skrivit en prosadikt om Fidel Castro. Det är klart att ingenting är okomplicerat. Va? Alltså, Fidel Castro är inte okomplicerad. President Bush i USA är inte okomplicerad heller. En stilig man, vältränad i slips och kostym som beordrar tortyr av arabiska fångar. Det är också ganska komplicerat, tycker jag. Och det så kan man nog liksom nästan, alltså, på den nivån i politiken. Så tror jag att folk, nästan alla, känner att de liksom kan göra saker och rättfärdiga dem med någon sorts framtida paradis i en eller annan form. Den nyliberala ekonomins herravälde eller kommunismens herravälde. Jag är en pliktmänniska. Jag orkar allt. Jag prioriterar stöd till människor som arbetar med att förändra världen eller samhället till någonting som jag tycker är det bättre. Jag håller med majoriteten av jordens befolkning och deras krav på rätten till någon sorts värdigt liv. Ja, 1975 är ett viktigt årtal. Också, då var jag 29 år och det var sista året som vi spelade med Hoogland and Hoogland. Vi spelade på ett konsertställe i Oslo som heter Chateau Neuf. Och
mitt i konserten så skjuter de upp en kille på scenen och försöker snå ut sig mycket. Och vi tänkte, han ska fan inte snå, vad håller han på med? Vi puttade ner honom från scenen. Han gav sig inte upp igen, skulle snå mycket. Till sist förstod vi att han försökte snå mycket för att han skulle säga att motståndsrörelsen i Vietnam, FNL, hade gått in i Saigon och att besegrat USA. Och att amerikanerna och deras hejdukar befann sig på vild flykt från taket på den amerikanska ambassaden. The helicopters are landing on the roof up there. We can see the American Marines. If we were up there, we would be on our way out of Saigon. Jag tror att jag har mitt engagemang dels från min morfar, missionsförbundare, kristen, han ska vara snäll mot sin nästa. Och så från min far som var med i danska motståndsrörelsen och åkte till Finland för att liksom slåss i finska vinterkriget. Alltså en engagerad man, liberal. Och så naturligtvis från min egen generation. Jag anser nog att den generation som jag tillhör i vår ambition att förbättra världen och samhället, även om vi inte kom så långt som jag hade hoppats, så tycker jag nog att vi hade rätt. Kommer det någon människa? Och när jag ser ljuset komma ut så går jag på det. En liten lakritskonfekt. En liten gammeldansk. Så. Imperialist dricka. Dricks inte i den här orkestern av princip. Jag har i alla fall aldrig liksom försökt leva upp till någon sorts konstnärsroll. Jag är kulturarbetare. Det heter ju det på 70-talet. Jag har till och med varit tvungen att säga till mig själv. Ja, du får inte vara så jävla ordentlig hela tiden. Du måste släppa fram det där lite utfreakade också. För det är ju det som gör låtarna, va? Det är den utfreakade sidan. Va? Kort notis med liten bild om massaker i El Salvador. De hade mördat några hundra till. Allt som jag vågar, allt som jag utmanar och all djärvhet som jag eventuellt besitter, det kommer i låtarna. Jag ser min hustru när hon dansar, hur hon sakta glider fram under sänkta ögonfransar, tätt sluten i hans famn. Det är han som för och hon. Jag kan gå upp och vara på vilket humör som helst. Jag kan ha fått ett telefonsamtal att min fru har gått ifrån mig. Och jag går in och gör en skitbra konsert. Jag ser på mitt jobb så. The show must fucking go on. Jag tycker hela tiden att jag gör bra saker. Jag tycker jag har gjort hur många bra låtar som helst. Men det är inte alls säkert att jag har. Det är kanske bara jag som tycker det, va? Ni som ställer till världen och kan lova mig. Nej, jag vet var ni finns och jag vet vem ni är. Ni sitter bakom skrivbord.
Så var världen dig.